på den här båten som vi tror är pirater så inser vi att nej, det här är inte pirater. Det här är något helt annat. Det här är det här. Den här båten är 6,5 meter. Det är mer än 100 människor ombord. Ungefär hälften av dem är barn. Och de mår inget bra. Det är mitt ut på Indiska oceanen. Det är inte långt mellan den relingen och det vattnet. De här människorna, de kommer från Etiopien, det inre av Somalia eller Eritrea. De har skuldsatt sig nära nog generationer för att kunna göra den här desperata resan. De flesta av dem har aldrig ens sett havet förut. När vi startar med helikoptern för att gå på ett sånt här larm, så samtidigt så går bordningsstyrkan i vattnet med sin snabba gummibåt för att följa med oss ut. De kan ju inte gå i samma fart som vi, men de kommer så småningom fram till området och så kan de understödja oss och vi kan jobba tillsammans. Och här ser ni bordningsstyrkan som har kommit fram till den här båten. Och här ser ni svenska soldater här nere i hörnet. Och så vill jag att ni fokuserar på ett ansikte. Försöka läsa hans ansiktsuttryck. Nämligen han där. Chef för bordningsstyrkan. Hon känner jag ganska väl. Titta på det ansiktsuttrycket. Han är en svensk löjtnant mitt i Indiska oceanen. Och vad utstrålar hans ansikte? Jo, nämligen... Vad gör jag nu? Och då ska ni ha klart för att när Sverige tog sig an det här uppdraget att leda den största flottstyrka som Europa dragit samman sedan andra världskriget. Det var ett sånt stort åtagande för Sverige att det krävdes ett enskilt riksdagsbeslut. Så han samlade hela riksdagen för att fatta beslut om ska Sverige genomföra den här insatsen. Och samtidigt som man skulle rösta om det så skulle man godkänna de insatsregler som skulle gälla. Och det här är ett av få tillfällen i nutidshistorien när hela riksdagen har varit helt enig. Hela tavlan lös grönt. Från vänster till höger. Ja, Sverige ska genomföra det här. Det är de här handlingsreglerna som ska gälla. Och vad tror ni vad handlingsreglerna sa att vi skulle göra om det här inträffade? Hade de tänkt på det? Eller hade de inte tänkt på det? Och om de hade tänkt på det, vad sa de då att vi skulle göra? Vad tror ni? Handlingsreglerna var kristallklara. Ni får inte befatta er med detta. Ni ska vända och ryggen. Från vänster till höger. Varenda riksdagsman och riksdagskvinna i Sverige röstade att detta får ni inte befatta er. Det här är några år innan flyktingkatastrofen 2015. Alla våra riksdagsmän och kvinnor sa att det här får ni inte befatta er. Ni ska vända och ryggen. Vad gör jag nu? Det jag gör nu kommer vara avgörande för hur jag ser på mig själv under resten av mitt liv. När jag en gång ligger på min dödsbädd och går igenom mitt liv kommer jag då kunna säga till mig själv att i de avgörande vägskälen så gjorde jag mer gott än ont. Och så vill jag att ni tittar på ett ansikte till på den här bilden, nämligen han där. Han har samma uniform, men det är någonting som skiljer dem däråt, nämligen vad då? Ja, han är mörkhyad. Vem tror ni att han är? Vad är hans roll? Precis, han är somalitolken. De där två har tillbringat 4 månader precis på det där sättet. Han har stått 20 cm bakom hans höger öra. De där två, de är så här. Ta ut dem där en kväll och bjud dem på en öra. Ni kommer få höra historier som ni inte trodde fanns. Han har en gång gjort den resan. Vad gör jag nu? Jag vet vad riksdagen har sagt att jag ska göra. Riksdagen har fattat ett beslut och gett till regeringen som de har delegerat till mig. Jag får inte befatta mig med det här. Vad han gör nu kommer vara avgörande för vilken relation de där har under resten av sitt liv. Om han kan se honom i ögonen dagen efter. Om 10 år när han passerar i vimlet på centralstationen i Stockholm och han plötsligt ser honom passera där, så kommer det han gör nu vara avgörande för om man kan se honom i ögonen eller om man måste vika med blicken. Jag vet precis vad Sveriges riksdag sagt att jag ska göra. Vad är Reinfeldts öppna era hjärtan och Romsons gråt värt här? Och så får ni fundera på vad jag tänkte. Jag sitter i helikoptern ovanför och kretsar runt. Det var jag, min besättning, som upptäckte det här. Jag är en båtflyktings son. Hela min tillvaro bygger på att någon gång, vid ett tillfälle 1944, så tittade någon ner i en sån där båt och sa så där kan inte ha det, kom upp här.
Riksdagen har sagt att vi ska vända om ryggen. Måste man alltid följa alla regler? Vad säger ni? Måste man alltid följa alla regler? Vi är soldater, vi är utskickade av Sveriges riksdag och regering. De har entydigt sagt vad vi ska göra. De har inte sagt att vi ska döda någon. De har sagt att vi inte får befatta oss med det. Måste man alltid följa alla regler? Ja eller nej? Här mäts man som människa. Måste man inte ha? Man behöver inte följa alla regler. Så vilka regler behöver man inte följa då? Och vem bestämmer det? Det vi gjorde när sånt här hände var att när vi satt i helikoptern och upptäckte att det var det här vi hade stött på. Så via radion pratade vi med bordningsstyrkan så att de gick tillbaka till Karlskrona, tog ombord sjukvårdspersonal och så mycket sjukvårdsutrustning som de kunde få med sig. Och sen så kom de ut och sen så de kom hit fram. Så under ett par timmar så gjorde de så mycket som de kunde med de som sitter i. Det är inte så tydligt för er, men det sitter några män lite högre än de andra. De sitter med piskor. Det är de som är flyktingsmugglarna. De behöver piskorna för att hålla de här människorna i schack. Därför de beter sig inte alltid helt rationellt. De har aldrig varit på havet förut. Det händer en massa saker som inte alls är behagliga. Det är inte långt mellan den relingen och det vattnet. De vet precis vad vi får och inte får göra. Och de har inget emot att vi hjälper till att göra så att deras last kanske klarar sig i land. Men de vet att vi inte kan påverka dem på minsta sätt. Och det sista man gör innan man lämnar dem är att man räcker över vattenflaskor för att vätska upp dem. De är uttorkade. Flera av dem håller på att dö av uttorkning. Och då sträcker man över vattenflaskor. Men innan man sträcker över de vattenflaskorna måste man skruva korken av dem. Vet ni varför? Vad tror ni? Att de är för svaga för att dricka? Nej. Det är inte därför. Utan skälet till att man måste skruva korken är för att om man inte gör det, då kommer de här som sitter lite högre och sköter den verksamheten sno hem på de där flaskorna och sälja vid ett annat tillfälle. Så man måste skruva av korken och göra dem obrukbara till något annat än att dricka här och nu. Och sen är de som vill att få dricka så mycket de kan, så åker vi åt andra hållet och släpper iväg dem igen. Men nu har vi en punkt i havet. Vi vet vad vi hittar. Och sen så försöker vi starta med helikoptern senare samma dag eller nästa dag och flyga förbi området. Då kanske man hittar dem igen, de har två punkter. Då kan man dra en linje emellan och med våra beräkningsprogram, med våra datorer, med vindar och strömmar så kan vi räkna ut när kommer de träffa land och var. Och sen så kontaktade vi UNHCR, FNs flyktingkommissariat. För att meddela dem att vi tror att en sån här båt kommer träffa land där och då. Och då kunde de vara där och möta upp. Och vid det här specifika tillfället, med just den här båten, det här skedde vid flera tillfällen. Med just den här båten så lyckades det. Så när de träffade land så stod UNHCR och väntade där. Så de flesta i den här båten klarade faktiskt livet. Därför allt för ofta ser stränderna nere i det här området ut som stränderna nu har kommit att göra i Medelhavet. Några år senare, nämligen på det här sättet. Men poängen med det här resonemanget, det här dilemmat som jag drar upp, har att göra med det faktum att jag har en viss förståelse för att politikerna fattade det beslut som de gjorde om handlingsreglerna. För saken var den att om den här flottstyrkan hade ett vidare mandat än att bara bekämpa pirater och eskortera nödsändningar, en sån här flottstyrka har en oerhörd kraft, en politisk kraft. Och då kommer länderna runt det här området vara oroliga för vad vi kan göra utöver. Att vi ska blanda oss i deras inre lägenheter och då kommer de inte godkänna den här insatsen i FN och vad det nu är. Så att det här var en nödvändighet för att vi skulle få mandatet att genomföra den här operationen.